titta på. Om det är så att bara går förbi och när det var för så hej så heter det Orange Cup. Nästa då. Prove if you die, and I'll prove if someone took your life, and I will love you when you lose. Yeah, I will love you when you lose. I got no place for your blood. So what you do when you are gone? We'll be right back.
Thank you.
Tack så mycket. Vi saknar trummisen och det händer något väldigt akut förmodligen. Det var ju liksom läge för mig att vara där samlande frontmannen för att lugna de gamla folkmassorna. Men ni verkar sköta det rätt bra själva. Vilken härlig kväll, eller hur? Vilket fint härlig. Har vi någon rapport alls? Liksom, gjorde han illa sig? Fick han hemlängtan? Såg han sig på fingret? Det är sånt där vi får veta sen. Bröt en nagel. Nu ska vi spela en låt. Har du bytt ordning på dem? Nej? Plan. Yes, that's the plan. Är du redo? Fotografen. That's the plan, my man. We'll be right back.
Känns det bra? Ja! Oh, fan! Känns bättre mellan låtarna än i låtarna? Det är med i låtarna så står jag ut liksom. Ser coola ut. Mellan låtarna så blir du glada. Jag vet inte vad det betyder. Men ni står kvar, och det gillar vi. Okay, someone like who? Someone like you.
första gången vi får. Men då får ni låta oss springa bort till Crodelton. Är ni med på det? Imrana, förklara dig en gång varför de slog sönder sina instrument i slutet av varje konsert. Ja, det är med! Jag har inte råd med det, men de gjorde det för att de inte ville göra extra nummer. Jag tycker inte att det går. Det är skitkul extra nummer! Som stämmer på scen. Inget annat i backen, så då händer det grejer med träning och ni vet det svåra ord och vi har kört allt nytt, så vi kör gammal goding! Yeah!